Världen är så enslig och jag är så kåt. Världen är så enslig och jag är så kåt. Att få vara som jag är och att liksom få finnas till, det är det enda som jag vill. Uppklädd till tänderna, dressed to kill. För att det ska bli lite runky runk eller kanske lite pilly pill. Men det ska mycket till alltså för att verkligen bli intim. När det blir ju ganska sällan som det är i fantasin. För att hamna i den där lyckade kategorin ska man helst ha 7 händer och kanske jobba i team. Det handlar om smaken och det handlar om lukten. Det handlar om friktion och vi ska inte glömma fukten. Om du var en buske skulle jag glatt äta frukten. Så bota min ensamhet med kärleksdekukten. När man sitter helt själv och känner sig liksom lite kelig. Ja men det är få förunnat och inte helt ansenligt. Att njuta av sällskapet, alltså man själv, fastän det är trevligt. Så skäms inte för att dra i ballen och läsa en skrevdikt. Men nog är det väl bättre att få bli bekräftad. Sedd, hörd och älskad, något att längta efter. Som en lasagne i ugnen, som en bok som är häftad. Så ligger man där mellan odjurets käftar. För det är så mycket som kan gå helt fel. Och gör det kanske man aldrig blir riktigt hel. Man snarkar för mycket och man är för stel. Ja men då blir det inget kel för din del. För ens egna tuttar är inte runda som ballonger. Och till skillnad från en lösfitta kan en människa känna ånger. Hur fan ska man hitta rätt mellan sexlusten och tvånget? Nej, det är nog bäst att min dase stannar i kalsongen. Världen är så enslig. Och jag är så kåt.